vattnet. När du jerkfiskar så ska du se till så att linan hela tiden hålls spänd. Du använder ju spöet som en dirigentpinne och det är du som ska få betet att röra sig där ute så att gäddan inte kan motstå och hugga. Se till att fiska med lugna små rörelser med tajt lina.